Hanna Aronsson Elfman, om jag säger att det är ett ganska hektiskt skidår i fjol, håller du med då? Ja, jo, men det var ganska mycket som hände. Mycket nytt och ute på turné ganska länge. Så att, ja. Det blev Europacup, det blev ungdoms-OS, junior-VM, världscup och sen finns tävlingar också. Ja. Hur var det liksom att kasta in i den här miljön så pass snabbt ändå, om man jämför med vad det oftast brukar vara? Ja, men i början var det lite, oj vad länge jag är borta nu liksom. Men sen gick det bra, man kom in ganska snabbt. Det var kul. Om du får lyfta ut någon egen liksom, highlight från i fjol, vad är du mest stolt över? Det behöver inte vara en tävlingsresultat, det kan vara skidtekniskt eller mentalt eller någonting annat. Vad känner du själv du är mest nöjd över? Att ha gjort alla de här grejerna, Europacup, världscup, JVM, ungdoms-OS, allt, testa på allt sånt och varit på så många nya ställen. Det har varit jättekul och bra för erfarenhet och alltihop. Vad hade du för tankar inför fjolårssäsongen? Liksom, hade du någon tydlig målsättning att säga jag vill uppnå det här eller jag vill prestera det här? Eller liksom, blev det en överraskning att det gick så pass bra som du gjorde? Ja, men det blev nog en väldig överraskning tycker jag. Jag hade ju aldrig kört Europacup innan. Och jag visste ju inte hur mycket Europacup jag skulle få köra. Så att målet inför förra säsongen var väl egentligen att ta poäng på Europacup. Men sen gick ju det bra och sen rullade allt annat på också. Så att. Någonting som jag är imponerad över det är att du tog ju Europacup-poäng i 4 discipliner. Och det, är ju, det finns åkare som inte ens gör det under en hel karriär. Och du gör det redan under första säsongen. Vad tror du nyckeln är att du är så pass duktig i flera olika discipliner? Jag har kört allt i alla år. Så det har väl hjälpt. Sen har jag åkt mycket skidor också, allmänt. Så att ganska allround. Hur gör du liksom för att hålla de grenarna intakta? Ja, det blir ju inte jättemycket fartträning. Så det är ju svårt att förvänta sig jättebra resultat från fart. Eftersom jag inte är så van att köra. Men ja, det är väl bara att köra på allt man kan. När säsongen tog slut för allihopa där i mitten på mars i fjol, var det liksom så här, du var ju fortsatt på junior-VM då uppe i Narvik. Mm. Var det som att luften gick ur när man insåg till slut att men nu är det liksom färdigtävlat, nu är det liksom nästa höst, i bästa fall? Nej, jag tror att det var ju skittråkigt att säsongen tog slut, när den tog slut. Men sen kunde vi ju träna på lite mer skidåkning. Även om det inte var tävling så var det lite träning. Och det var nog jättebra. Och sen kunde man ju köra på med fysen jättemycket tidigare än vanligt. Så det var, ja, i alla fall jag fick mer energi och körde på ännu hårdare med fysen. Vad är det, tycker du är roligt att träna? Jag tycker styrka är kul, tycker jag. Har du någon sån här show-off-övning? Är det någonting du är jäkligt fast på? Nej, men BMW är ganska kul. BMW är bra. Mm. Skidåkarens FA. Om du hade som mål i fjol att ta poäng i Europacupen, hur ser då målsättningen ut inför den här säsongen? Men jag vill ju på pallen på Europacupen. Sen när jag inte gör det så är jag ju inte besviken, men det är ju ändå ett mål. Och sen också försöka att ta poäng på världscup också. Men det är ju svårt. Men absolut ska jag försöka. Om vi blickar fram 12 år framåt i karriären, när du är 30. Vad har du liksom för, vad hoppas du kunna uppnå med skidåkningen? Vad är liksom ditt yttersta mål? Ja, men då hoppas jag att du har vunnit någon världscup och deltagit på OS. Absolut. Säger vi, kör hårt och lycka till. Ja, tack.